Hejsan alla glada och välkomna tillbaka till The Sims Queenies lilla YouTube-kanal. Den här videon börjar med att jag gör en liten sim som heter Hermelina Olasdotter. Hermelinas mamma och pappa, Ola och Lina, var ute tillsammans med Hermelinas farmor och farfar på en fiskebåt. Hermelinas farfar hette Herman. Det är därför hon heter Hermelina, en blandning av sin farfars namn och sin mammas namn. Och Ola hette hennes pappa, så därför heter hon Olasdotter. Nu är det så att när hon var väldigt, väldigt liten så följde hon med farmor och farfar, mamma och pappa på en fiskebåt. Och plötsligt så kom en storm och tyvärr så var Hermelina den enda som överlevde stormen. De fyra vuxna försökte rädda båten, men omkom alla fyra. Hermelina var nere i hytten och som spädbarn kan man ju inte göra speciellt mycket. Och det tog nästan ett helt dygn innan hon blev hittad av en annan fiskebåt. Hon fick då flytta till sin gammelmoster och bo tillsammans med henne i Hensford on Bagley. Men Hermelina fick ändå ett ganska mysigt liv trots att gammelmoster var väldigt gammal och trött och inte orkade leka eller göra så mycket sånt tillsammans med Hermelina. Men det hon lärde sig var att sticka. Sticka och sy och pyssla. Det gjorde gammelmoster och Hermelina väldigt mycket. Nu är Hermelina en ung vuxen. Och hennes gammelmoster har tyvärr avlidit. Och nu är Hermelina över 18. Så hennes arv hon har fått tillgång till sitt arv helt enkelt. Hon har nu hämtat ut den och köpt sig en liten TLC-lägenhet i San Myshuno. Hennes ambition är att bli stickornas drottning. Och hon vill ändå samtidigt studera ifall hon inte skulle lyckas med sin dröm att ha en liten shop med stickade varor, sydda varor och ja, kanske lite snickrade varor också. Hermelina är väldigt konstnärlig och hon har en god vän, Peter, som jobbar som tatuerare. Och han får öva lite på Hermelina. Så hon har ganska många tatueringar som någon annan jag känner. Hermelina är lite gammalmodig och gillar sån klädsel som har lite blommigt, men ändå försöker hon se lite ungdomlig ut. De här kläderna passar inte när man bor inne i stan. Men den med citroner på här, den och den där röda passade bra i Hensford on Bagley. Men nu när hon ska flytta och bli självständig så försöker hon att bli lite mer hipp. Så det där är Hermelina. Visst är hon gullig? Och nu ska hon flytta in i sin lägenhet. Den här lägenheten tar vi bort allting i. Och ni ser, det är ju den där TLC-lägenheten med rått hål och ett outlined dead body, heter det på svenska. Ja, där det har varit en död kropp i alla fall som man har ritat runt. Och nu är det så här att den här challengen har jag inte sett att någon annan har gjort. Men jag tänkte att jag skulle inreda bara med stuff packs. Förlåt mig. Jag vet inte ens om det är möjligt att inreda en hel lägenhet med bara stuff packs. Jag har alla stuff packs. Så jag har ju några att välja på. Men alltså inga game packs prylar och inga expansion packs prylar får användas i det här bygget. Ni som har spelat mycket, mycket längre än mig, ni kan ju hålla koll på mig och kolla om jag råkar fuska någon gång. Men jag har verkligen försökt att hålla mig till bara saker som är från stuff packs. Den här lilla lägenheten var det som Hermelina hade råd att köpa. Men
Hon trivs bra. Hon får göra den till sin. Och här höjer jag upp en liten plattform. Och här uppe så kommer det att bli ett vardagsrum om inte jag minns fel. Det var lite mer än en vecka sedan jag spelade in eller byggde den här. Och gjorde i ordning den till att bli en video. Men jag har varit så pass hostig och snorig de senaste dagarna. Så att jag har inte klarat av att göra en voiceover. Jag är inte riktigt kry nu heller. Så att om ett tag så kommer jag nog att spela lite musik också. För den här videon är ändå nästan 25 minuter lång. För att jag ville ha med hela bygget. Samt så ville jag ta lite bilder och lägga in på slutet på Hermelina när hon är i lägenheten. Då ska vi se vad vi hittar på i vardagsrummet. De där rören är ju ganska störande som sitter där bak och det där elskåpet. Men vi ska på något vänster försöka trolla bort dem i bakgrunden. Här tar jag en lampa som jag aldrig någonsin har använt förut. Den täcker ju skåpet ganska bra. Men jag tror att jag hänger ner något annat. Ja, just det. En planta. Så vet jag inte om jag stoppade in någonting i lampan också. För att inte det där skåpet skulle synas igenom. Kanske sätter lite blommor där. Ja, det gjorde jag. Blommor är ju något av det finaste som finns. Och därför tyckte jag ju extremt mycket om det nyaste lilla stuffpacket som kom. Blooming Rooms Kit. Där har jag också gjort ett par videos tror jag. Där jag har använt mig helt galet av alla dessa blommor. Det finns även på galleriet. Där jag kallar mig själv för Gwendolyn 1973. Där finns det också ett litet bygge. Som är en shell challenge av Sunny Simsy. Där jag bygger en blomsteraffär med en liten lägenhet ovanpå. Och där får jag verkligen leva ut alla blomsterdrömmar som finns. Men det gör mig ingenting kan jag lova. För växter gör att det blir så mysigt. I ett av de byggena som jag gjorde så sa jag nog tror jag. Om jag minns rätt, att om det här skulle vara på riktigt så skulle det vara ett heltidsjobb att bara vattna och sköta om sina blommor varje dag. Och det tog jag verkligen i. Men det är väl en liten dröm jag har, att få ha så mycket plantor. Det här var ett ganska enkelt badrum i lite blått och lite grått. Men tack vare tvättstuge stuffpack, laundry pack eller vad den heter. Så fanns det ju både tvättmaskin och torktumlare. Och duschar och toaletter och handfat. Kommer också inte från det paketet eller stuffpacket. Men jag undrar om det kom från något sånt här gympaket. En sån här träningsstuffpack eller något. Lite lampor, det finns det ju oerhört många utav. Som ni ser i olika stuffpacks. Det som är lite störande tycker jag. Det är att. Varje gång som jag stänger ner. Så måste jag nästan alltid. Klicka i. Alla stuffpacks. En gång till. Om det är någon. Som kan tala om för mig hur man gör. För att slippa det. Kanske är något jag har missat och inte förstått. Vilket inte är så konstigt. Eftersom jag inte har hållit på och spelat så länge. Så jag skulle jättegärna vilja veta hur gör man för att få slippa trycka i, alltså markera alla stuffpacks när man väljer grejer. Det skulle underlätta en hel del. Här försöker vi sätta in lite rosa möblemang. För rosa är Hermelinas favoritfärg. Det jag märkte här i bygget var att det finns inga datorer i stuffpacks. Inte en endaste liten laptop ens en gång. Så hon fick ha en liten pysselhörna vid det där skrivbordet. Den där söta boken från Skickligt stickat.
med att man kan skriva upp olika mönster och sånt. Och så ligger det en massa garn och sånt runt och stickor och så. Jättemysigt tycker jag. En liten rosa tvättkorg. Och så kollar vi. Ser du? Nu måste jag klicka i alla stuffpacksen igen. För att jag letar efter något mysigt att sitta i. Den där rosa fåtöljen. Den är ju söt. Och så lite mjuka kuddar. Kan tänka mig att det är rätt mysigt att sitta vid sådana där stora fönster och titta ut över stan. Ja, om man nu gillar stan. Jag är inte så jätteförtjust i stadsmiljöer direkt. Men det finns ju de som är det. Och Hermelina valde ju att flytta till stan och köpa sig en lägenhet där. Hon hade nog, om man tänker med dagens priser, kunnat köpa sig en litet hus i Hensford on Bagley. Eller kanske till och med bott kvar i det huset som hon och gammelmoster bodde i. För samma pengar. Men hon valde stan. Så då gillar hon säkert utsikten från fönstret. Sen hade vi ju en faslig tur att i ett sånt här stuffpack, cool kitchen eller någonting sånt på engelska, så fanns det ju både kylskåp och bänkar och spisar och fläktar och allt möjligt. Det var ju tur. Det fanns inte så mycket att välja på i bänkar. Men ja, de där har jag aldrig någonsin använt förut. De där hyllorna eller överskåpen är jag inte så förtjust i. Jag vet inte om det är någonting med själva glaset som gör att man ser allting som finns inuti. Och, vet du, glaset är liksom inte klart. Det är dimmigt på något vis. Frostat glas kanske det ska föreställa. Jag är inte så förtjust i de där köksmöblerna. Men nu är det som det är. Nu ser ni, får jag klicka i alla stuffpacksen igen. Så snälla, om det finns ett sätt som gör att jag kan slippa det, så skriv det i kommentarsfältet snälla. Nu byter vi färg på lamporna till lite mer rostfärgat. Och så sätter vi ett matsalsbord med några stolar till. Och här kan jag inte riktigt välja vad jag ska ha för matsalsbord. Och jag är lite osäker på placeringen också. Men jag vill ju lägga mattorna över den där hemska ritningen av en död person på golvet. Så den får komma lite närmare bordet. Dörren menar jag. Ja, själva bordet och matplatsen får komma lite närmare ytterdörren. Och så väljer jag små söta stolar för att matcha träfärgen på bordet. Men det vart lite för mycket tyckte jag när det var randigt i duken och så skulle det vara randigt på dynorna med. Så de fick bli vita istället. Och lyckligtvis så fanns det en disco också. Det var ju trevligt. Och en popcornsmaskin. Och ska vi lyxa till det? Ja, det gjorde vi visst. Man får en glassmaskin också. Och så lite såser. Egentligen är det där säkert sådana där grillsåser. Men vi kan ju kanske låtsas att det är chokladsås och kolasås och sånt där. Istället till glassen. Eftersom det står bredvid glassmaskinen. Och det är ju Sims, så man kan ju låtsas lite. Lite mera golv. Ja. Och så måste jag klicka i alla stuffpacksen igen. Lite irriterande är det faktiskt. Kommer det där golvet att stanna kvar? Det är jag lite osäker på. Nej, jag tror inte det. Det har varit alldeles för plottrigt i mina ögon. Men i sovrummet och i vardagsrummet kan det där ljusa golvet få finnas kvar. Så lägger vi ut lite garnnystan, för det behöver ju stickningsdrottningen. En liten korg, och så måste hon ju ha den där fyrkantiga korgen med kaninen i, för annars får hon inte stickfärdigheten. Då kan hon sitta där och sticka. Och blommor tycker hon ju väldigt mycket om. Det har hon efter sin gammelmoster. Och här är ju så himla roligt att pynta med när det finns så mycket växter i de här stuffpacksen. Det som gjorde mig lite ledsen var ju att jag inte valde stuffpack och kits. För då hade vi haft hur mycket blommor som helst eftersom det där nya kittet hade kommit. Men den där söta hängande plantan från Paranormal, den funkar lika fint den. Och så ska vi ta någon gardin. Och nu drar jag till med någon riktig färgklick, måste jag lova.
Och jag tänker mig att den där gardinen ska gå och dra runt även på det andra fönstret, för den var så stor. Jag fantiserar det i alla fall. För jag sätter ingen gardin på det fönstret så att det kan bli lite öppet utåt mot stadsvyn. Och det är ju inte så att det är någon som kommer att kika in, för det ser ju ut som att Hermelina bor på typ 17:e våningen eller något. Kanske i huset intill, om det finns någon sån här peeping tom som står med någon läskig kikare och tittar på henne. Men det får vi hoppas att det inte gör. Och så återigen måste jag klicka i alla för att hitta de där jättesöta lyxiga gardinerna med, det ser ut som en liten guldspets på dem. Och så blir det rosa tapeter i sovrummet. För hon gillar ju rosa. Men hon tänker nog att det blir kanske lite mycket om det ska vara rosa tapeter i hela lägenheten. Fast det är ju hennes lägenhet. Så hon får väl göra som hon vill, tycker jag. Och så ska vi se om vi hittar lite små hyllor som vi kan sätta upp lite knickknacks på. För i stuff packs så finns det ju ganska mycket små prylar och pytslar. Så att, ja, där nu flyttar vi på glassmaskinen och såserna och sånt. Vi lämnade visst såser bredvid popcornmaskinen också. Ja, det kanske man kan ha. Jag gillar popcorn. Det är jättegott, men jag vet inte om jag har haft sås på mina popcorn. Popcornskryddor och sånt. Fast jo, nog har jag väl dippat popcorn också tillsammans med morotstavar och gurka och sånt. Jo, det har jag ju. Men det är ju ingen sås direkt, men det är dipp i alla fall. Ja. Hur mår alla ni som tittar och lyssnar? Jag hoppas att ni har klarat er ifrån alla influenser och covid och allt möjligt. Så skriv gärna i kommentarsfältet hur just du mår. Och ifall du skulle vilja att jag gör fler sådana här videos, så får du gärna trycka på tummen upp. Så vet jag att de är uppskattade. Och är du här för första gången så säger jag otroligt mycket tack till dig. Och har du kommit tillbaka så tackar jag även det. Och man får gärna prenumerera på min kanal. Så kan man klicka på den där lilla klockan också. För då plingar det till när jag lägger upp en ny video. Oftast blir det på helgen som jag lägger upp video. För under veckorna så har jag ganska mycket att göra med jobbet. Och barn och familj och så. Jag har en plan på att börja bygga hus och göra simmar till Not So Berry Challenge. Så om det är någonting som ni skulle tycka om, så ska jag snart lägga upp en video där jag har första generationen på den utmaningen, som är mint. Kommer jag bygga ett hus med alla tillhörande saker som den här personen som är i mint generation behöver och som passar in med personligheten. Ja, och så kommer jag göra, om det är uppskattat, alla 10 generationernas hus. Och jag kommer att utmana mig själv lite genom att göra små hus, alltså tiny builds. Så det ska vara under 100 rutor. Så tänker jag göra dem mint och rose och alla färger vad det nu är. Peach och orange och yellow och green och blue och pink och ja, alla möjliga. Jag tror de är, till och med finns lila som en generation. Så får vi se hur det går. Och ifall det är uppskattat så skriv gärna. Så fortsätter jag hela den utmaningen med 10 stycken hus. Så blir det som en liten byggserie. Och så kanske det blir roligt att göra simmar med mintfärgat hår och rött hår och rosa hår. Och annars brukar ju mina simmar se ganska vanliga ut. Men det skulle nog vara en utmaning för mig att gå lite utanför vad jag är van att göra. Jag är inte så van att göra simmar överhuvudtaget. Men det finns ju några stycken på min lilla YouTube-kanal i alla fall. Jag hade också en liten utmaning som var Rags to Riches, som jag brukar göra på engelska.
Men någonting hände med min PS4. Så jag vet inte hur den har lyckats radera. Men jag hade spelat in massor av avsnitt som jag skulle göra videos på. Jag tror att jag har lagt ut 8 stycken delar av den där Rags to Riches. Men nu hade jag spelat in för både 9, 10 och 11. Och fått henne att tjäna massa pengar. Hon hade till och med gift sig. Men de verkar inte efter den här kraschen vara kvar. Så jag vet inte riktigt hur jag ska göra. Jag tror att jag slutar med den serien. Men det gör inte så mycket för den verkade inte vara så populär. Den har bara några få tittningar på alla avsnitt. Så det gör inte så mycket. Det enda som grämmer mig lite är att den simmen var så oerhört vacker. Ja, i alla fall. Här är vi uppe i vardagsrummet och har satt den där söta soffan ifrån Paranormal. Vardagsrumsbordet från Paranormal. Och lite fina ljus på bordet. Nu har vi lite tavlor bakom soffan. Och så jag fantiserar att många av de här tavlorna är liksom sydda och broderade som hon hänger upp. Och nu gör jag någonting. För eftersom jag har haft en plattform där så är det inga gardiner som hänger snyggt över de där pyttesmå fönstren. Så nu tänker jag låtsas som att det där fönstret inte finns. Så då sätter jag den där coola Marilyn Monroe bland annat tavlan alldeles för fönstren. Men det är ju bra när man vill kolla på tv så man inte blir störd av massa ljus i tvn. En liten blomsterhörna bredvid den här lilla lampan i vitt som står där. Jag tror att den där lampan kommer med Tiny Living. Men det är en väldigt stor lampa för att komma med i ett Tiny Living-paket. Lite mera plantor. Det blir som en liten söt blomsterhörna där framme vid fönstret. Och ännu lite fler plantor. Vad är det jag tänker mig nu då? Ja, ännu flera blommor. Blommor och stickningar. Det är Hermelina Olasdotter i ett nötskal. Ja, det är inte så många minuter kvar på den här videon nu, typ 2. Så jag tror inte att jag kommer att spela någon musik. Här spelar vi lite tillsammans med Hermelina som sitter i sin pyjamas och stickar. Och det har precis varit kvartersbråksdagen och det blev misslyckats för hon har inte brottats eller slagits med någon. Och så kollar vi här. Går det att laga glass? Ja, det verkar onekligen som att det fungerar att laga glass för hon är väldigt hungrig i den här lilla snutten. Och så får vi se om den smakar något bra då, den här glassen. Ja. Det gjorde den och tydligen gjorde hon både en strut och en tallrik med glass. Och sitter hon i sin lilla fåtölj och äter glass. Och det gick att röra sig runt i vardagsrummet. Vid matsalsbordet. Och så är hon nerbäddad i sängen och sover. Och nu kommer vi till några små skärmbilder. Där är hennes ytterdörr utifrån den där hemska hallen i lägenheten. Så här ser det ut i matsalsdelen med lite pynt på väggarna och hyllor med saker på. Och den där snygga lampan som jag faktiskt inte vet var den kommer ifrån alls. Hennes lite, ja, mindre uppskattade kök. Jag tyckte inte så mycket om det här köket. Men det var det som jag fick använda mig av när jag hade bara stuffpacks i den här lägenheten. Blomsterhörnan, den är söt. Och vardagsrummet med massa blommor, till och med inmålade på bordet. Och så täckte vi över fönstret då, med tavlor. Dörren in till hennes lilla sovrum. Hennes lilla pysselhörna där inne och lite vykort på väggen från hennes vänner. Hennes knallrosa gardiner och säng med söta små tavlor ovanpå. 3 garderobsbyråer. Hennes lilla stickhörna. Lite bilder från badrummet. Ja, hon har ju en duschkabin men det är ett badrum ändå. Och tvättmaskiner och sånt. Men nu vill jag bara säga tack för mig och ha det bäst.